Därefter har vi pojkarnas guldmedaljörer Halland. Följt av flickornas silvermedaljörer, flickorna från Västergötland. Och där har vi guldmedaljörerna på sidan också. Placerar sig här också på om vilka som kom 3 och 4 i respektive klass. I pojkklassen så var det Skånegul som knep bronset. Och Östergötland som tog 4:e platsen. På flicksidan var det Skåneröd som knep bronset. Och glädjande 4:e plats för hemmalaget Sörmland. Nu ser vi att samtliga de 4 finallagen är på plats. Då ska vi ta och presentera övriga prisutdelare. Det är ju så att Urban kommer inte klara av det här helt själv. Eller det kanske han gör, han är duktig Urban. Men han har till sin hjälp i alla fall. Och för att dela ut priser till flickorna har vi Patrik Svarven som är förbundskapten för flickor 03-landslaget. Och till pojkarna kommer Urban ha hjälp av Thomas Axner, förbundskapten för pojkar 03-landslaget. Och jag skulle vilja kalla fram silvermedaljörerna, både på pojk- och på flicksidan, att ställa sig framför prisbordet med näsan mot mig. Och de flickor från Västergötland som har presterat så bra här i turneringen, det är Tilda Wärning, Filippa Kindbo, Tilde Lundberg, Olivia Linnell, Josefin Karlsson, Tina Öppemark, Alva Dahl, Melina Pilar, Tindra Salin Valenius, Irma Wester-Kosanovic, Vilma Ågren, Josefine Furi, Isabel Eriksson och Lisen Gustafsson. Västergötland har letts av David Bajani, Peter Andersson och Elin Karlsson. De pojkar ifrån Skåne som har skött sig så pass bra att man har knipit en andra plats i turneringen, det är Hugo Rydberg, Felix Söderström, Theodoros Bank, Filip Kaboiris, Carl Lindqvist, Andreas Bosé, Fabian Nygren, Kaspar Frid, Otto Blomgård, William Andersson, Assar Kammer, Herman Josefsson, Simon Sommer, Malte Sjöld. Ledare för Skåne Röd har varit Sebastian Seifert, Jimmy Mårtensson, Marcus Kvist och Thor Reimer. Var vänligast och kvar när ni har fått era medaljer.
Självklart så ska de här lagen också erhålla varsin pokal och jag vill därför kalla fram en lagkapten för Västergötlands flicklag och en lagkapten för Skåne Röds pojklag att ta emot de här pokalerna. Vi ger en varm applåd för Västergötlands flickor och Skåne Röds pojkar. Och därefter så ombeds Västergötland och Skåne gå tillbaka till sina platser. Och då, gott folk, är det dags för det som vi har väntat på under hela turneringen här. Nu ska vi presentera det All-Star-team på flicksidan till att börja med som har utnämnts. Och vi börjar väl sedvanligt med ta ut en målvakt. Laget byggs ju givetvis bakifrån. Och den målvakt som har utmärkt sig mest här under turneringen är Maja Witzke Wahlgren. Maja tillhör till vardags HK Aranäs. Det är det Maja komma ner. Jag tror nog att vi har Maja på väg. Vi fortsätter från vänstersidan. Vi ska ha en vänstersexa. Och där har du utsätts Tia Edlund. Stockholm. Det var oss hemmahörande i Huddinge HK. Och vi hoppar raskt över till den andra sidan, högerkanten. Där har utsätts Emma Odén Rasmussen, Göteborg. Det var oss hemmahörande i Huddinge HK. Självklart så ska det i All-Star-laget finnas en mittsexa också. Och där har utsetts Ofelia Shai Hallberg, Skåne. Hon spelar normalt sett i H43 Lund. Vi kör vidare. Vi ska ha 9-meterspelare också. Den första 9-meterspelaren som uttagits är Irma Wester Kosanovic, Västergötland. Irma tillhör till vardags IFK Karlsborg. Och vi fortsätter på 9-meterspositionen. Vi har en till. Vi har Amanda Iseni, Skåne. Amanda spelar till vardags i Lugi HF. Vi har en sista 9-meterspelare och det är Ellie Andersson, Bohuslän Dalsland. Ellie spelar till vardags i GF Kroppskultur från Uddevalla. Har vi Ellie på plats? Jajamän, Ellie kommer att springas här. Och nu kan man ju tro att All-Star-laget är komplett, så är det icke. Det ska även spelas försvarsspel och man har utsett en bästa försvarare. Och där har juryn fastnat för Klara Eklund, Skåne. Klara spelar på vardags i Hör, HK, H65. Den sista att bli uttagen i det här All-Star teamlaget 2018 på flicksidan, det är den spelare som man har tyckt betytt mest för sitt lag, alltså MVP, Most Valuable Player. Och där har juryn fastnat för Felicia Bygdemark, Västerbotten.
till vardags spelande i Sikio. Jag hoppas att ni har Felicia på plats. Där har vi ett komplett All-Star-team för flickor och vi ser oss över på pojksidan. Vi kan göra så att vi ställer upp tjejerna på mitten för fotografering, ni som har kommit med i All-Star-team. Så fortsätter vi som sagt med pojksidan. Även där har vi fastnat, eller juryn fastnat för en målvakt. Föga förvånande skulle jag säga så är det. Killen som stängde totalt i finalen, Alexander Lindén, Halland. Alexander tillhör plantskolan på Farnäs. Vi har också en vänstersexa i det här All-Star-laget. Där har juryn fastnat för Linus Fröberg, Stockholm. Linus som tillhör Tyresö handboll. Vi hoppar raskt över till andra sidan och en högersexa som har fallit juryn på läppen. Det är Liam Kjellman, Skåne. Han spelar till vardags i IFK Kristianstad. Vi tar oss in i mitten, en mittsexa. Här har juryn fastnat för Simon Arngården, Halland. Simon tillhör även han, HK Arnes. Och vi går raskt upp på 9 meter och där har vi den första spelaren. En spelare som jag har sett, haft glädjen att se under flera matcher här i Sverigecupen. Tillhörandes Östergötland, Albin Fingal. Albin hör hemma i Linköpingsklubben RP IF. Jag ser att Albin är på väg ner här. Vi tar oss vidare på 9 meters. Där har vi en kille ifrån Skåne, Fabian Nygren. Fabian tillhör Lödde Vikings HK. Sista 9-meterspelaren som vi har i det här All-Star-laget, även det en skånit till vardags i Lugi HF. Finns rätt många att välja på i och för sig. Assar Kammenhed. Självfallet ska vi ha en bästa försvarare även i det här All-Star-laget. En skånit, en kille från Lugi. Otto Blomgård. Och sist men absolut inte minst, den som har utsetts till Most Valuable Player och därmed erhållit en plats i det här All-Star-laget. En skånit, en helsingborgare, Kalle Lindqvist. Och jag vill be er grabbar som har erhållit en plats i det här All-Star-laget att även ni ställa upp för fotografering på samma sätt som tjejerna gjorde.
Och därefter är det så att Svenska Handbollsförbundet vill passa på att tacka arrangörsföreningen IFK Nyköping och Nyköpings Arenor för ett gott samarbete och ett bra genomfört evenemang. Vi har en prisutdelare från Svenska Handbollsförbundet som heter Per Ekberg. Urban har vi också. Och mottagare till att börja med hos arrangörsföreningen här i Nyköping. Föreningens starke man, herren som står bredvid mig, Stefan Germerud. Och från Nyköpings Arenor är mottagaren Stig Ekström. Vi tar en bild där. Och nu ska vi ta vid med segrarna av Sverigecupen 2018. På pojksidan Halland. Och på flicksidan Stockholm Gul. Välkomna att ställa upp på samma sätt som silvermedaljörerna gjorde. Och de pojkar i Halland som har gjort det så väl, det är Alexander Lindén, Petter Donaldsson, David Mitterer Stråle, Rickard Lersson, Simon Arngården, Anton Kakko, Rasmus Nyman, Jakob Hellström, Oliver Kristoffersson, Stefan Preis, Hampus Heim, Hampus Rydberg, Alvin Svensson, Mattias Eldhammar och Tobias Ljungmark. Ledare för Halland har varit Fredrik Donaldsson och Lennart West. De Stockholms tjejer som har gjort det här så väl och knipit en guldmedalj, det är Ellen Dahlström, Maria Larsson, Elinor Ekvall, Elsa Schnackenburg, Filippa Nyman, Frida Sjöberg, Alice Hirsch, Lily Bengts, Tia Edlund, Emilia Said, Line Adenberg Gelleryd, Ayalin Rahim, Daniela Marjasin och Alva Persson. Ledare för Stockholm Gul har varit Tina Timfors, Linus Nyberg Larsson, Oskar Wikström, Patrik Hermansson, Joakim Lindgren och Mattias Beibo. Och vi ber er stå kvar på era platser en liten stund till. Så ska ni få era tröjor också. Thank you.
Nu ser det ut som att tröjorna är utdelade. Och givetvis så vill vi ha fram en lagkapten för Stockholm Guds tjejer och en lagkapten för Halland för att motta pokalerna för segern här i Sverigecupen 2018. Välkomna fram! Och vi säger såklart stort grattis till segern här i Sverigecupen 2018. Och därmed är prisutdelningen klar här. Men vi vill givetvis att ni ställer upp er så att de som vill kan fotografera er. Det finns såklart ett stort intresse för det. När det är så mycket duktiga handbollsspelare på ett och samma ställe. Och med de orden sagda så är Sverigecupen 2018 avslutade och Svenska Handbollsförbundet och den lokala arrangören IFK Nyköping tackar alla inblandade spelare, ledare, domare och funktionärer för en spännande och bra genomförd turnering och önskar alla lycka till med den fortsatta säsongen. Vi önskar givetvis att ni alla tar det försiktigt på vägarna hem, hur ni än tar er hem. Och om stjärnorna står rätt så syns vi här igen nästa år. Det vet vi inte än. Tack och hej!